Hallå Adam det här, eller vad säger han? Nej. Han säger hallå Adam det här. Men idag så är det hallå Toffe här ihop med Marcus. Hej. Hej. Vänta, är du ihop med mig? Vänta. Nu är jag ihop med dig. Nu jävlar. Kärlekspussen. Okej, vi ska köra lite Lastomania idag. Och, ja, du har redan börjat köra. Jag var så förälskad och liksom pirrig i kroppen. Och, och som ni ser, mitt i skärmen så har vi Marcus bild. Men man kan trixa och göra så här. Så ser ni mig, så hamnar han ner i hörnet. Fan vad snitsigt det här, coolt det är. Nej, alltså. Du får bara vara med lite grann. Och vi har också scoreboard och timer som Marcus har gjort, som är asnice till det här. Men är du redo att sätta igång? Okej, du dog. Ja, jag dog. Du får inte vara med. Jag vann. Okej, ett poäng till mig. Nej. Ja, vi kör igång. Okej, så 3, 2, 1. Punktering direkt. Ska vi... Okej, dit ner ska man fan inte, du. Nej. Det är typ fängelsehålan deluxe. Deluxe. Jag såg precis en grej. Äpplet där uppe. Kan vi ha sett samma sak? Stopp! Jag gillar hur du lyckas här. Jävlar vad nära det var. Du. Wow. Har du sett vad snygg tröja jag har? Den är typ orange och grön och lite lila och lite blå. Det är lite psykedeliska färger på det hela. Har du sett min fina rötna spytröja och gräsmotta? Precis, den är ful som fan. Man ska dit kanske. Nej, det skiter vi. Ingen det ska man visst. Jag tror på det. Jag tror man ska in här. Är detta bara en labyrint eller? Jag vet inte. Man skulle hit bort också. Där uppe? Ja. Freaking frackfrock. Betyder det att jag inte kommer i mål nu? Jag börjar tro att det här inte... Att det här är en labyrint. Men vad fan? Jag har... vänta nu. Kan det varit det där äpplet du var på? Kommer jag gå i mål nu? Nej! Vänta, är den bara så kort? Det är ett äpple kvar. Jag måste kolla vilket äpple det är. Jag missar. Ja, du kunde inte komma åt mitt så. Det är där uppe. Ja. Och sen... Nej, okej. Okay. Den här banan är inte svår. Den är bara lite knölig. Vad håller du på med för någonting? Jag tog äpple. Du kom den vägen. Ja, nu är jag klar. 2:05. 2:05. Du har bara 1:40 på den. Jag tror tiden inte är så svår. Jag tror snarare att det är svårt att hålla sig vid liv. Det är min grej här nu. Är det din grej att det är svårt att hålla sig vid liv? Har du inte märkt det? Bra. Det är inte bra attribut att ha, liksom. Det är en grej att det är svårt att... Så kom över toppen, precis. Det var fan perfekt i graden för att jag skulle överleva. Okej, nu vänta. Vad fan var det som man skulle göra nu? Du ska hoppa ner hit. Och sen... Där! Det var den här jag missade förra varvet. Här är en liten saftig, faktiskt. För att nu måste du landa på den där och inte träna ner. Min haka. Du ser att tiden står ju failed to finish. Oj. Det betyder att jag ska ha ett poäng nu. Det syns inte längre. Det står nu att jag vann och fick typ 2:05:35. Alltså, vad var min skärm? Okej, den där fick du poäng för. Skit också. Då kör vi 35. Ja. Go.
Det är inte bra när du startar strong. Oh, ja! Tog den! Du tog den också? Japp. Det är mitt. Och jag kommer upp här. Jag startar strong nu. Det behöver du inte göra för du leder med, vad är det, 7-1. Ja, jag dog! Bra där! Jag startar inte strong. Vad gör jag för något? Jag håller på och piruettar. Hej, hej. Nu ska vi ta ett fart. I like it! I like it! Det skulle fan finnas en like-knapp på de här banorna också. Åh, oh, det hade varit skitcoolt ju. Så man kunde köra de så här mest bäst rankade. Och jag dog. Det hade varit riktigt bra faktiskt. Mm. Olika kategorier, typ så här. Eller, överhuvudtaget en marketplace där man kunde se banorna hade verkligen. Ja, verkligen. Nej! Ja, oh, hej. Ibland får man inte som man vill. Ibland, jag tycker aldrig man får som man vill. Vad fan hände nu då? Det här kan ju inte vara. Ska ner. Så ska det. Det var inget. Är det så det ska se ut? Jag ångrar mig instantly. Åh, oh, vänt du. Åh. Oh! Nej, ah, vad fan, du bara snikade igenom som ingenting. Vilken jävla grej, alltså. Jag var typ så här, alltså, hade bakhjulet hookat, men jag var ju själv typ så här 180 grader. Fan. Ja, ah, det här spelet, alltså. Wow, wow. Nej! Ingenting ännu. Ingenting ännu. Jag ser dig, du... Dog du? Är du i starten igen? Ja. Men, åh, jag får inte tag på första äpplet längre. Jag vet inte varför. Övertänker jag det här? Ja. Man ska bara ner, bounce. Precis. Nej, man ska inte bounce. Det är bounce. Det bouncen är det shit. Nej, alltså bouncen är ju ett trick du gör. En vanlig bara liksom. Du är bug bounce du sitter och snackar om. Nej, det är bug bounce. Bounce är bounce. Jag dog igen, fy förbannat. Jag börjar bli lite irriterad, men det är lugnt. Där gjorde jag en bounce. Det där var en bouncika bounce. Ja, det är en bouncika bow wow. Men jag gör bow wow. Get bow wow. Åh, runt av. Jag tycker bouncen i början är värsta god. Så du bouncer i början? Nej! Nej, det är ingen bounce. Det är bara hopp. Jag tyckte du precis sa att du bouncade i början. Kan det vara så att du pratar skitsnack, Marcus? Nej. Fan, nu får jag inte till bouncen i början. Så ja, och sen går vi ner i lilla spiralen. Var du redan långt nere? Ja. Oh, vänta, är det här mål? Det är fan i mig mål. Oh, vad ska du sätta? Oh, yeah. Mål! Yes, jag är mål. Nej. Där, 58-8. Nej, jag dog. Du dog! Yes! Oh, finally fick jag äntligen göra en sån grej för dig. Fan. Det är ett strångt poäng till Toffe, jao. Nej. Nej. 36-an, here we go. Nej, nu gjorde jag sådär. 36. Yes. Ja. Nu kör vi fan, nu ska jag vinna, okej? Okay? Låt mig vinna någon gång. Låt dig vinna någon gång. Jag tror att man ska ner där, det ser ju svårt ut. Det var en pil ner, jag följer alltid pilar, jag är retard. Du, det är inte bra att följa pilar i dagens samhälle. Men hur ska man göra annars? Åh, okej. Man drar tillbaka. Va? Som att det skulle vara världens lättaste grej, eller vadå? Ja, det var ju det. Fast det är skit. Åh. Men fan, den här måste jag titta på. Så. Okej, man kan inte ta den. Är det något skit här? Nej. Okej, man måste bouncea tillbaks.
Nej, man måste inte bouncea. Man ska bouncea tillbaks. Oh crap! Nu hände en grej där som jag tyckte var jävligt bra för min del. Oh, man ska bouncea. Ska man bouncea tillbaka, tro? Man kanske ska bouncea tillbaka. Oh, vilken save! Jävlar alltså. Ja, fast den kommer inte rädda dig från. Ah, hej då. Kom igen, nu får vi göra samma sak igen. Oh, det är lugnt. Stopp, ditt lilla helvete. Nej. Där kan du passa till, eller hör hemma. Eller passa, vad fan är jag säger? Nere i gropen. Åh, oh, vänta. Och, oh. Jag fattar grejen. Jag tror man ska göra en grej. Du tror att man ska göra grejer. Jag tror, åh, oh, vänta, åh, oh, fan, nu måste jag tänka, åh, oh, crap, vad det blir upp och ner i huvudet när man gör så. Ja, för jag funderar också på hur man ska tänka, om man ska tänka på en grej. Åh, oh, jag vet! I know. Did you figure out the pussle? Ja, det gjorde jag. Hmm. Det kan vara så. Vänta, va? Hej. Hej då. Hej då. Det här är inte rätt alltså. Men va? Du kan vara rätt. Ja, oh, jag figure out the pussle. Jag vet en route. Du vet en route. Hur fan kommer du? Men jag bara gör så. Ja, men och du stannar din lille fegis. Ja, men vad fan, varför ska jag göra massa onödig skit som inte angår mig? Alltså, jag, fan att jag inte, hur kan jag inte tänka på sådana där simpla jävla skitgrejer alltså? Ja, det är en skitliten skitgrej som du borde tänka på, men alltså sådär skitigt. Verkligen. Skämmes. Ja. Oh, honk i tonk. In the little joint. Ah, okej. Okay. Jag använder absolut inte din route som du kom på. Jag gör en helt egen grej. Nej, jag hoppas grej. Inte du gör det alltså. Det är en helt egen grej. Ah! Varför har jag så bråttom jämt? Okej, okay, nu... Oh. Nu är det bara mål. Ohoho! Snika till den jävla en minut, en sekund. Jag är klar. Mm, det är inte jag, men du ska få se på klar. Är du inte klar? Och du var nära att slå i huvudet där. Åh, oh, jävlar. La dig själv på hyllan. Du kan vara det där du borde ligga. Jag tror ändå att det här kan vara nice. Åh, oh, är det som man ska göra? Jag vet inte. Ohohohoho! Nej, fast nu tar jag ju det här äpplet för tidigt. Åh, oh, jag fick det! Nu snackar vi. Åh, oh, det är tajt med tiden. Du jävlar! Jag tror... Ja, det är fan frågan om alltså, om tiden räcker till. Jo, det gör det ju. Åh! Oh! Ja! Yes! Jag stal din poäng! Du kan vara dålig. Okej, 37. Here we go. Okej. Det är så här fram och tillbaka grej. Och inget gräs. Va? Okej. Okay. Jag tror inte man ska dit först. Bra. Alltså, ofta du prickar de här rätta routesen direkt. Nej. Jag tror inte man ska hit först. Jag tror andra håller. Nej, men fan, vänta, det här måste vi titta på. Du har det äpplet där, och så har du... Det är fan obvious att man ska hit först. Och så ska man upp där kanske, och sen ner där. Och över dit. Är det något här uppe då? Nej, det är ingenting där uppe. Åh. Hej då. Hej då. Det är inte så att du tjuvkikar. Hur kunde du inte hitta en route här? Va? Nej, nej, men jag... Jag dog där. Där du är. Ja. Där, där. Åh. Nej, men va?
ja, orka. Ja, du kommer ju knappast komma upp där. Ah. Åh, vad ska man göra? Kan man göra en sån? Nej, jag tror du ska åt annat. Tror du att man ska åt andra hörlet? Nej, jag är fan inte säker på det alltså. Nej, det är det. Jag Men man får ju testa det lite grann. Ja. Du kan testa. Men vänta, nu måste jag kolla. Den i mitten där. Mm. Kan du inte komma upp till om du inte är helt jävla galen? Åh, shit! Vad nära det var. Jag tror du kan ta båda av dem. Tror du? Japp. Ja, jag tror fan på det här alltså. Jag fick mer smak här. Nej! Vad dåligt. Okej, okay, jag kommer på andra sidan. Walking to the honky tonk just the other day. Nah! Bra där. Så ska det låta. Men jag tror så ska det låta. Det är gött när det låter. Ah, man. Alltså fan. Det här kanske inte är rätt håll. Håller jag på att ge bort mig här nu? Det är det jag har sagt hela tiden. Ja, men vad? Vi lyssnar ju aldrig. Okej, vi kör ditt håll. Mitt håll är asgrymt. Åh, jag hoppar för långt. Eller? Kom igen, upp med dig. Åh, smooth. Fan vad det är. Alltså, jävla. Det är svårt, men man kan komma upp där. Precis som du gjorde nu. Mm, men man ska hoppa lite till. Ja, exakt. Du ska bara komma lite längre än vad du gjorde. Men det är inte kört än. Kan man... Nej. Så är man där och då är det kört. Du måste upp hela... Okej. Okay. Nej! Vad du var nära på att hocka. Och sluta hocka så då inte. Ja. Så ja, så ska det se ut. Där har vi den. Fy fan vad bra den blev. Och så tappar jag all fart. Samma här. Måste nästan dra tillbaka. Nej, man kan inte. Okej. Man måste liksom vara hur grym som helst. Eller hur dålig som helst. Vi får se det här som ett som träningsläger typ. Ja. Så går vi runt och sen där ja. Så tror jag man ska typ göra så här så att du kom igen din trötte fan. Nej. Ja, jag är kluven alltså. Vilken väg man ska åka. Båda känns assvåra. Ja, verkligen. Så går vi runt sen så kolla vet du. Nej, vad gör jag nu? Ah, du tror på någon smygteknik över, eller vadå? Nej. Jag tror att om du flyger där, då tappar du all fart. Så att du måste landa liksom där uppe med fötterna innan. Liksom. Ah, det kan vara så att du får inte lyfta på drivhjulet. Nej, säg. Så, wow. Det är så kul när man har kört samma sektion några gånger. För då börjar man liksom... Nej! Oh. Vad tänkte du säga? Att om man har kört samma sektion ett tag så börjar man bli snabb som fan på det. Så, alltså det här spelet har ju speedrun-potential så det bara sjunger alltså. Ja, jo. Okej. Nu är jag klar med den här. Har du tagit alla? Japp.
Fan också. Nu är det bara målet. Boom! 30, 53. Jävlar vad du drog på toppen här. Jag dör när du kör, så du det enda du kan göra är att köra om banan igen. Så får du i alla fall ett halv poäng. Wow. Oh, vänta. Nej, här kommer jag inte komma upp. Nej, jag måste köra om alltihop. Ja, men oh. För om du vinner nu så blir det en tie. Det blir lika. För ja. Det står 2-1 till mig. Och det innebär att vinner jag den här nu, eller kommer jag i mål nu, så får jag ett halvt poäng och vinner hela skiten. Va? Ja, så blir det. Hur mycket klockan då? Hur mycket timer? Ja, 19.50. Oh, så det finns ingen chans att vi kör en till? Nej. Så det är all... om du bara klarar den här och vinner allt. Oh! Ah, vad... Och så klar du dig. Fan, du la nacken på den här klotan. Det var farligt när du vet att din nacke inte kan nudda någonting även om det är noll. Nej, fan, det är som en bomullstuss. Och så kör du min taktik. Och så... Lugn nu. Det är som att jag kollar på mitt barn som bedrar mig. Åh, oh, fast det fail. Nej, du har redan tagit det äpplet. Frattarattara. Jag hoppas du dör nu. Alltså. Ja! Yes! Åh, oh, det ger mig ett halvt poäng. Men det var så att skåra, va? Ja, nu står det 2,5, 1,5. För vänta, du... vad fick jag? 53 sekunder. Ja, men här i score. Ja, 1,5. Eller vad hade vi innan? 2 och 1. Och du fick ett halvt och jag fick ett halvt. Ja, men vänta, hur fan blir det 2,5? Varför fick jag ett halvt? För du kom först och jag spöade inte din tid. Jo, men om jag kommer först så får väl jag ett helt och sen... Du ska kanske ha ett helt. Det spelar ja, ingen roll. Du, nej, så här, du men... tar inte av mitt poäng. Jag är nej, det, nej, det är fan sant där. Det är som att tvåan kommer fram och snor hälften av pokalen av ettan. Fast jag hade gärna velat. Men det går då? Ja, men det betyder att jag fick 2,5 och du fick 2. Men närmare, du får vara till. Ett till score till mig i totalen. Nu står det 2 poäng till mig och ditt berättar jag inte. För fan. Det kan vara så att han har 7 poäng. Det är 7-2 i totalen. Ja, men jag värmer upp nu, vet du. Nu jävlar, nu kommer vi i fatt. Värmer upp nu, det är lite sent. Nej, det här är bara starten på en otroligt fin karriär. Kul att du var med och spelade lite, Marcus. Ja, fan. Yes, glöm inte bort att se på hans YouTube-kanal, länk finns i beskrivningen. Tumma gärna upp min kanal också och prenumerera på klippet, så blir det exakt så. Så hörs vi nästa avsnitt. Ja, bra. Ja. Hej då.